Bella. Det där är Fendi. Fendi, du har varit en dålig flicka. Fast egentligen Bella som har varit oschyssare faktiskt. Vi kanske känner, vi borde svänga in. Ska vi? Börja med henne. Okej, så inte Fendi blir så rädd. Ja, Fendi, här. Bella! Bella! Kom! Jalla! Jag gör Fendi! Så är alltså. Hon har inte lyssnat på mig nu på båten så... Hon åker i! Hallå, hon kan ju få magplask. Skitsamma. Fendi! Titta vad röd! Nej! Var försiktig bara. Släpp försiktigt. Marsch! Du kan stänga nu. Hallå, hon kan ju typ inte simma. Jo, det kan. Hon kommer igång. Oh, vad är det? Annars hade jag hoppat.